Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det har ju dansk släkt, så man får ju liksom, man har ju lärt sig en hel del. Ja. Mikael, du ska sätta Niklas på lite prover då. Berätta vad du ska göra. Ja, jag ska fråga han på danska och sen ska han berätta ordet på svenska. Och vi har en skojdubbeskuda. Ja, det betyder ju skridskoskydd. Ja, det gör det. Ja. Mm. Forskel. Vad säger du? Forskel. Vad är forskellen på dig och mig? Ja, det är pannan ju. Eller, det är skillnaden. Det är förskallen. Husk. Husk. Ja, jag ska huska något. Skaka. Nej, jag ska huska. Du ska leta. Du ska huska att det är min födelsedag i december. Ja, jag ska veta. Mm, komma ihåg. Ja, det är samma. Mm. Mm. Knällar. Knäller? Ja. Har du haft en knäller? Nej. Där du var ung, hade du en knäller? Nej. Nej. Så knallpulver? Nej, moped. Knäller? Nej, det har jag inte. Kasket? Ja, det är ju en kassett. Nej, kasket. Kasket? Du frågar om vi skulle ta på en kasket. Ja, du sa kassett. Nej, kasket är en keps.